Man vaknar varje morgon med en hemskhet i sitt bröst. Kan inte äta, dricker kaffe, åker buss till jobbet. Där är långa, trista timmar, meningslösa klyschor, ingen öppnar sig. Man stirrar bara tomt och pratar strunt och skrattar till, men man vänjer sig. Man vänjer sig. Och jobbet som man gör, det har man ingenting för. Det är någon annan som drar nytta av det. Ingen aning vem, man bara flyttar sina papper, drar sina spakar, hämtar sina pengar. Det känns dumt.